Välkommen till lektion nummer 3. I den här lektionen ska vi titta lite grann på terminalbackning. När man gör en terminalbackning så finns det nog många olika sätt att lära ut det här på. Det jag har valt nu, det är ett ganska enkelt sätt att lära sig. Man kör in som lastbilen gör i det här läget. Och när man kommer så pass långt så att den främre delen i bogen, eller vi kan säga drivaxeln, kommer in i själva rutan där jag ska parkera. Då ska jag ha den lägsta tänkbara växeln. Jag ska åka så sakta jag kan. Och sen ska jag ratta så mycket det bara går till höger. Sen kommer man att följa fullt rattutslag. Låg hastighet. Och det här gör vi då tills vi i höger spegel ser nollpunkten. Man kan också titta lite grann på den bogge som vi har på vagnen, när den rullar in i korridoren eller när man upplever att man har svängt tillräckligt långt, då lägger vi om ratten fullt vänster. Och nu ligger vi då med full styrning vänster, och så fort ni i den vänstra spegeln ser långsidan på vagnen, då ska ni alltid stanna. Så fort man ser långsidan där, då stannar man. Och det man gör nu, det är att man bedömer om man ska fortsätta svänga vänster och vrida vagnen ytterligare eller om man direkt ska rakställa hjulen. Det beror lite grann på hur man står. Man får prova sig fram där. När man nu tycker att nu har jag en bra position, man kan se i vänsterspegel att vagnen pekar mot rutan där jag ska backa in. Och jag bedömer att det är lagom att börja backningen. Då gör man en bedömning om man ska ha samma sväng, om man ska öka svängen eller om man ska minska svängen. Och det har vi ju lärt oss sedan tidigare hur man gör. Så nu kommer chauffören här att börja sin backning, och han har tydligen bedömt att svängen som han hade stämmer ganska bra. Så han håller i stort sett likadan sväng som han hade när han gjorde stoppet här borta. Det han ska titta på nu, det är att bakhjulen på vagnen ska vara så nära linjerna som möjligt, men inte på linjen. Han ska också titta att vagnen följer linjerna och är helt parallell med linjerna. Och sedan är det bara som vi har gjort tidigare. Vill man minska på svängen så går man in på framstammen med lastbilen. Vill man öka svängen så går man ut på långsidan. Och vill man ha samma sväng så ligger man på nollpunkten. Så det här handlar ju väldigt mycket om att rikta och titta långt bak och se då om vagnen följer linjerna, om däcken då inte ligger på linjen eller för långt ifrån linjen. När man backar så här så kommer ju vagnen att gå ganska rakt och fint i förhållande till linjerna, och lastbilen kommer ju att följa efter. Så egentligen så är det bara så att har man vagnen på rätt position så kommer ju lastbilen automatiskt att hamna i rakt läge så småningom. Sen kan det vara så att i vissa lägen nu så man kanske inte är 100 säker eller tycker inte att man är exakt korrekt. Ska man göra ett omtag, då ska man inte göra några korta framkörningar, utan då ska man gå fram ordentligt. Och går man fram så brukar det lättast vara att gå fram med raka hjul på lastbilen. Så låt hjulen vara rakt på lastbilen och så kör du bara rakt fram så långt att du får tillräckligt med utrymme för att sen påbörja en liten justering och backa in det sista då i terminalen. Många gör ju misstaget att de går fram alldeles för kort sträcka, och på den korta framkörningssträckan så hinner man aldrig få vagnen på plats igen. Nu ska vi se hur den här chauffören lyckas med det här. Han har i alla fall gått fram lite igen, gjort en liten justering, och nu jobbar han väldigt mycket med rak backning, vilket då betyder att du ska ratta så lite som det bara går på lastbilen. Alla onödiga rattningar ställer bara till en massa problem som man får efterkorrigera. Så att det här är inget gympass vi går in, utan nu ska vi vara lata och ratta så lite som möjligt. Annars om man vill så visst kan man ratta. Det blir ju bra för träningen, men det är väl bättre att skaffa ett gymkort istället. Så ratta så lite som möjligt och
för de här direktiven. Försök att rikta efter linjerna, titta vad bakhjulen på vagnen är. Och det ser ut som att chauffören lyckas ganska bra med det han håller på med. Han har ju fått vagnen perfekt och bilen verkar nu följa exakt den här linjen då som vi ska göra. Sista biten ska man vara väldigt försiktig, för nu ska man göra det man kallar för en liten dunk. Vi ska alltså gå fram, eller gå ner rättare sagt, med vagnen mot de här gummistosarna som finns då på terminalen. Och när man gör den här lilla dunken så ska det gå väldigt sakta för att inte det ska bli onödiga skador. Här har vi inte gått ut och öppnat dörrarna. Givetvis så ska vi öppna dörrarna på vagnen också. Men vi går ju nu ner och så gör vi en lätt dunk mot kanten. Och när vi då stannar så ska det vara ett par tre centimeter i frigång mellan vagnen och själva terminalens gummikuddar. Och i det läget så står vi ganska bra. Ja, så här kan man göra när man terminalbackar. Vi får tacka för uppmärksamheten. Vi kanske syns på ett pass till här.